Daddy kreeg de heren daar. Ursäkta, jag tror damen här var före. Per, vill du komma hit? GG Sten är här nu. Greger, här är dina pengar som utlovat. Jag råder dig verkligen att tänka över om det här är ett klokt beslut. Hundarna. Thank you.
skulle du bra gärna vilja veta, va? Ja. Okej. Okay. Jag kommer när jag är färdig. Ambulanspersonalen utgick från att det handlade om hjärtstillestånd. Han var ju ändå 69 år. Det var först när hundarna hittades som han prioriterades fram. Utgick, säger du? Det var alltså inte hjärtstillestånd? Greger Sten kvävdes till döds. Hans bröstmuskulatur förlamades av botulinum. Ett av de starkaste gifter vi känner till idag. Botulinum? Är inte det sånt där som USA letar efter i Irak? Jo, det är klassat som massförstörelsevapen. Men ironisk nog är västvärldens alla skönhetssalonger de största användarna av just botulinum. Eller som de kallar det, botox. Så där som man tar bort rynkorna med. Ja, just det. Man injicerar ytterst svaga doser i ansiktet för att på så sätt lama finmuskulaturen. Ja. Du sa att han kvävdes till döds. Ja, det normala dödsförloppet vid förtäring är att offret efter cirka 10 timmar upplever smärtor i halsen och får svårt för att svälja. Det uppstår en förlamning i ansiktet som sen sprider sig ner i bröstmuskulaturen med tilltagande andningssvårigheter och slutligen kvävning som oundviklig följd efter cirka 36 timmar. Men det är alltså det normala förloppet. Hur var det med Greger Sten då? Samma sak, men på 30 minuter. Den här hundmaten består inte av mycket mer än botulinum. Hej, Nyberg. Tjena. Vet du var man hittar honom? Enligt spåren här så har han hasat sig ner för trapporna. Sen förbi här, så mot hundkojan där. Ja, och sen verkar det vara någon som har grävt runt hundkojan. Varför ödsla energi på att kravla till några hundkojor när man är döende? Titta vad ni kan hitta här omkring. Och kolla om det finns något under hundkojan. Vi måste börja någonstans. Vem var det som hittade honom? Louise Lander, hon är en av de boende i grannhuset där borta. Ja, det gör vi så. Kurt Falander, Islandspolisen. Jag söker en Louise Selander. Ja visst, tredje våningen. Okay, tack. Lägenhet 48. Förlåt att jag står så här. Kurt Falander, Ystadspolisen. Det är jag som undersöker omständigheterna kring Greger Stens död. Och vad jag förstår så var det du som hittade honom. Ja, det stämmer. Ja. Har du tid? Ja, absolut. Kom in. Okej, okay. Tack, tack. Kom, lilla älskling. Kom. Kaffe? Ja, tack. Cappuccino, latte, macchiato? Det går bra med vanligt kaffe. Inte när du har smakat min cappuccino. Ser du någonting? Ja, tack så bra. Jag älskar att bo här. Jag förstår det. Ja, det är Lydia. Ja. Egentligen skulle hon heta Olivia, men när hon kom ut så kunde hon inte heta något annat än Livia. Har du barn? Ja, ett. Vad heter det? Linda. Var du med och valde namn? Nej, det överlättade till min fru. Är du gift? Skild. Du är riktigt snygg. Jag har en liten agentur för hudvårdsprodukter. Men du skulle sköta om dig själv lite bättre. Ja. Du jobbar för mycket. Din hud åldras i förtid. Du, jag skulle fråga dig, ditt förhållande till Greger Sten, hur var det? Jag hade ingen förhållande till honom. Ska vi gå ut på terrassen? Ja,
Du hade ingen relation till Greger? Nej. Men vad gjorde du då där? Ja, jag jobbar ju här i Fridhems livs halvtid. Mm. Ja, och i affären så hade vi en sån här protestlista mot Gregers hundar. Mm. Att de skulle hållas kopplade. Det var den jag skulle lämna över. Mm. Jag missförstår mig rätt, men jag är faktiskt glad över att de är borta. Om inte annat så för barnen. Hur många var det som skrev under då? Ja, mer eller mindre alla. Den här moisturisern, den skulle verkligen göra underverk. Du, det var väldigt vackert här. Ja, tack. Förstår att du trivs? Ja, trivs jättebra. Gör vi. Har du pratat med Nyberg? Nej. Han har försökt få tag på dig. Ja. De har hittat en bit från en påse som det står Sparbanken på, nedgrävd vid hundkojorna. Så jag kontaktade banken och fick prata med en av kassörskorna där. Hon berättade att Greger hade varit där för att han ville ha en ny bankbok. Och när hon försökte förklara för honom att de inte använder sig av bankböcker längre så blev han sur. Sur? Mm. Och han begärde att få ta ut allting kontant. Okej. Okay. Vet du hur mycket den jäveln begärde att ta ut? Nej. 20 miljoner. 20 miljoner? Ja. Han ägde marken där Soldala byggdes. Så när han sålde så fick han 20 miljoner. Men valde att bo kvar där själv. 20 miljoner. För en sketen sanddyna. Ja, det är sjukt. Ja, det är ju inte sjukare än att fortsätta äta hundmat. Och bo kvar i en sån där jävla koja. Tar du kassarna, Robin? Ja. Tar du de två? Tar den här. Så, titta, där är pappa också. Hej, pappa. Hej, älskling. Hej, pappa. Hej. Har du haft det? Ja, förlåt. Kan vi äta lunch ihop på onsdag? På onsdag? Mm. Ja, förlåt, älskling. Nej, jag kan inte. Jag har ett möte. Men du hade ju möte förra onsdagen också. Mm, jag har möten. Jag arbetar. Men vi ses ju aldrig. Vi ses ganska mycket, du och jag, kan jag tala om för dig. Ja. Vi ska ju fira namnsdag på onsdag. Mm. Eller? Mm, då ses vi. Mm. Eller? Jo. Hur gick det med hummen? Ställer du hummen? Ja. Mm, vad bra. Så vad är problemet? Har du något problem? Är det något du vill prata om? Jag vet vad du håller på med. Mm-hmm. Okej, okay, vadå? Vi skulle ju vara ärliga mot varandra. Varför kan du inte säga som det är? Vad är du för ut av dem som du inte får av mig? Värme. Stefan, jag är polis. Är du en riktig polis? Ja, jag är en riktig polis. Jag heter Levi. Och jag heter Robin. Hej. Tjena. Jag bor där uppe. Det är den största våningen om man räknar med terrassen. Får vi se din pistol? Wow. Nej. Ni får titta, ni får inte röra. Men varför det? Ni är för små. Ja, jag är faktiskt 10. Det är nästan jag med. För jag fyller på lördag och ska kallas med fotbollstorta. Ja, men då så. Okej. Okay.
Vad tyckte ni om Greger Sten? Gubben som bodde i huset där nu. Alltså, jag tyckte det är bra att han dog. Vadå, varför det? Min pappa sa att det bara var sinnen som straffade sig själv. Har du? Och sen en gång så sa pappa att han skulle döda monstergubbens alla hundar. Okej, okay, varför det? För att de bajsar överallt. Ursäkta, vad håller ni på med? Ha? Mamma, han är polis. Ja, vi är från Ystad polisen, vi utreder... Ja, men du kan ju inte förhöra grabbarna så här hur som helst. Alltså, det här är inget förhör, utan det är ren rutin. Vi pratar med grannarna under sådana här omständigheter. Mm. Och vi får både se och röra hans pistol. Kommer inte du för sent till skolan nu, älskling? Ha? Men det är bara en rutin under sådana här omständigheter. Nej, chilla iväg till skolan. Okej då. Vi ses sen. Hej då, tack för hjälpen. Ja, Stefan Lindman, Ystad polisen. Jag uppfattar inte ert namn. Nej. Ansiktsbehandling var som vanligt fantastiskt. Mm. Men vaxningen den vänjer mig aldrig vid. Mm. Dessutom lät jag mig övertalas att göra brasiliansk. Shit, vad ont det gör. Brasiliansk? Men du vet, tutti frutti, alltihop. Oj, Pelle lär i alla fall bli glad. Ja, det vet jag ju inte. För det enda han vill göra i sängen är att ligga med sin laptop och spela nätpoker. Hej, Barbro. Hej. Hej. Åh, hej, gumman. Hej, gubben. Gud, vad fin du är. Och visst är den läcker? Mm. Jag har lite bråttom till gymmet, bara, så jag ville fråga dig om du kunde ta Hilma kanske bara 2 timmar på onsdag vid lunch. Ja, visst. Det är klart. Nej, men jag har ju yoga på onsdagar. Ja, men vem ska passa Viktor då? Ja, men jag frågar ju först. Du vet att jag alltid har yoga på onsdagar. Ja, men vad ska du göra då förresten? Det var möte som jag inte kunde ändra på. Men det är min lediga dag på onsdag, så jag kan ta båda två. Säkert? Mm-hmm. Oh. Är man gudmor så är man. Gulle, tack snälla. Oh, du är så snäll, tack snälla. Jag måste springa. Hejdå. Hejdå. Soldalen stod klart för 2 år sedan och består idag av 43 bostadsrätter. Men inte vilka bostadsrätter som helst. Det är havsutsikt, städning, fri tillgång till spa, pool, gym. De flesta tjänar mer än vad vi kan drömma om. Ändå lever flera av dem på gränsen till vad ekonomin klarar av. Allt är belånat. Och tickar räntan upp så står de där med golfbyxorna nere. Hej. Hej. Vad är det? Nej, nej, det är ingenting. De boende, vad har de sina lån? Ja, det var det jag skulle komma till. Alla har sina lån i samma bankkontor. Sparbanken Syd, Hamngatan i Ystad, vars chef Per Bergdahl också bor i samma område. Det är samma kontor där Greger hade sina pengar. Så Per Bergdahl visste om att hans granne Greger tagit ut alla miljoner. Kort. Ja. Är hon inte lite väl ung för dig? Vadå? Vem då? Louise Selander var just här. Hon ville att du skulle ha det där. Okej. Okay. Ja, för ung vet jag inte, men definitivt för gift. Förlåt, men jag var inte klar här. Så kan vi lägga bort rynkorna 2 sekunder, snälla. Ja, men vad har vi med då? En misstänkt. Johan Hartman. Bor högst upp i penthousevåningen, granne med Greger. Jobbar som plastikkirurg. Fri tillgång till botulinum. Och vad finns det för motiv? Motiv? 20 miljoner, det var motiv när jag gick på polisskolan i alla fall. Kolla upp honom. Jag hälsar på oss Per Bergdahl. Och du vill göra en förstoring av brösten, eller? Ja, det vill jag. Det ser bra ut, tycker jag, idag. Av vad jag kan se. Hur pass mycket vill du förstora här? Ja, minst en storlek.
hade jag tänkt. Hejsan. Jag tror inte riktigt jag uppfattade ert namn eller ifall ni hade bokat någon tid här. Nej, det tror inte jag heller. Jag vill prata med Johan Hartman. Ja, jo, det vill alla som kommer hit. De åker hela vägen från Paris och från Moskva. Kan du hälsa honom att jag vill träffa honom så fort han är ledig? Doktor Hartman har tid först om 6 månader. Ja, det har det. Ursäkta. Där borta. Hallå, kan du... Då får du bort rubb och stubb. Och sen om du vill göra det mer permanent så gör vi det. Förlåt, doktor Hartman. Men det här var tydligen väldigt viktigt. Ja. Hej. Stefan Lindman, Ystadpolisen. Johan, hej. Har du tid ett ögonblick? Vi utreder mordet på Greger Sten. Han dog av botulinumförgiftning. Säger det dig någonting? Nej. Inte? Ja, om det är botox du syftar på så... Jag antar att det är därför jag kom hit. Ja, det stämmer. Mm. Vi förvarar det i våra operationsrum. Men det är bara våra kirurger som har tillgång till det. Du bor granne med Greger Sten, eller hur? Ja, jag gör väl det. Känner du till att han brukar äta hundmat? Du, är jag misstänkt eller? Känner du till att han brukar äta hundmat, frågar jag? Det är klart jag kände till det. Hundarna bajsade i min hammock. Förgiftade du hans hundmat? Tror att jag är så jävla korkad att jag går omkring och mördar mina grannar med botox? Det finns gott om korkade människor. Hej, jag söker Per Bergdahl. Ja, han är i rummet där borta. Vad gäller saken? Ja, eftersom du bor i Solala så känner du säkert till att Greger... Vänta. Vad är det? Det är jag. Du... Du, ursäkta. Kristin, jag sitter mitt i ett möte. Kan inte du hämta Levi? Hämta Levi, när då? Jag vill fira någon gång. Men jag ska ju gå på styrelsemöte i tennisklubben. Ja, men du får väl strunta i ditt möte. Jag har viktigt, okay. Jag hinner inte, men kan okay. Inte göra det bara? Ursäkta. Var var vi? Greger Sten. Ja, det där var ju fruktansvärt. Vad jag förstår så var han kund i din bank och tog ut en ansenlig summa pengar för ett tag sedan. Ja, fullständigt vansinne. Vi gjorde naturligtvis allt vi kunde för att få honom på andra tankar. Vilka mer än du själv och dina anställda kunde känna till att han tog ut de här pengarna? Ingen aning. Vad fanns det för andra kunder i banken? Hur ska jag kunna veta vilka som var här i banken för nästan 2 veckor sedan? Hur länge sparar ni i bevakningsbanden? Är du där, Johan Hartman? Han var här för att diskutera kaoset kring utbyggnaden av Madeleine-kliniken. Det är en skönhetsklinik som ligger där i Soldalen. Ja. Vad då för kaos? Ja, som vanligt har han tagit sig vatten över huvudet. Tvungen att låna mer för att få igång bygget igen. Fick han lånet? Med en betalningsanmärkning i faggorna så skulle det vara direkt tjänstefel från min sida. I faggorna? Så han har ingen betalningsanmärkning än? Nej. Men vi har precis skickat ut den sista av 3 påminnelser om hans bostadslån. Och betalar han inte den så går det till inkasso och sen är han, vad vi brukar säga, är bankvärlden rökt. Jag har tittat på brottsplatsundersökningen. Ja. Och, Stefan, ge fan i min middag, va? Ja. Bara resten av kostcirkeln. Han har gått ner i vikt, va? Ja, det är bra. Det syns väl. Absolut. Ja. Vad säger du? Ska vi ta in Johan Hartman? Har det varit någon att säga om mordnatten? Det skulle ju inte skada om vi ägnade lite tid till att prata om andra alternativ. Andra alternativ? Vadå? Fan, vi har ju bara en enda misstänkt, eller hur? Får jag fråga dig en sak? Ja. Vad har du emot sådana som Johan Hartman? Inget, inte ett jävla skit. Nej, men vad bra. Vad fan? Vad menar du? Jag menar väl att dina fördomar hindrar dig från att se hela bilden här. Jag tror inte att det är Johan Hartman. Nej, vad bygger du det på då? Din intuition, eller? Ja, delvis. Jag skiter fullständigt i att Johan Hartman är en arrogant liten skit. Det handlar inte om det. Lugn nu. Linda. Ja? Varför tror du att det inte är han? Brottsplatsen. Mm. Det är för stor risk att han gräver upp pengarna
när offret bara ligger några meter ifrån honom. Skulle du inte gömma kroppen först? Johan Hartman kanske får en kick av att ta risker, eller hur? Riskbenägna människor får inte kickar av att bete sig som idioter. Nej, okej. Vänta nu, vänner. Hartman var inne på banken samma dag som Greger tog ut sina pengar. Och vi vet att Hartman har stora ekonomiska problem. Och hur vrider du och väntar på det här, Linda, så är Hartman vårt huvudspår. Och jag vill att du håller ett vakande öga på honom. Själv tänker jag ta ett samtal med hans fru imorgon bitti. Ja då, vad ska jag göra? Jag vill att du följer med, Stefan. Imorgon bitti? Ja. Tja, grabbar. Hej, hej. Hej, hej. Läget? Tjena, hej. Får vi se pistolen igen? Vadå? Jag har väl aldrig fått se någon pistol? Nej, just det har vi inte. Du, förlåt. Du känner inte till någon Barbro Hartman som bor här? Vem frågar? Det är Ystadspolisen som frågar. Kurt Wallander. Barbro Hartman. Jaså, det är du? Ja. Jaha, okej. Okay. Jag har lite bråttom för jag är sent i min tid hos min LC så att jag måste kila. Life coach. Okej. Okay. Kan vi ta det någon annan gång? Ja, det går fort för jag har bara några frågor att ställa dig. Du bor högst upp. Mm. Det är dyr hyra, va? Är det vår privatekonomi du är ute efter så får du prata med Johan. Det är hans huvudvärk, inte min. Ja, okej. Är det bra så? Ja, jag ska bara... Förlåt. Ja, Kurt här. Du, Johan lämnade just kliniken. Okej. Följ efter honom. Förlåt om jag var lite otrevlig sist och inte var så hjälpsam, men jag har verkligen superbråttom till min Elsie, life coach. Och sen så kunde inte Louise, min barnvakt, vara barnvakt till mig än klockan två. Louise, är det Louise Selander? Ja, hon är så... gudmor till min dotter. Ja, ja, ja. Men jag ställer gärna upp på ett riktigt förhör sen. Ja, jag kanske ringer då. Ja. Okay. Jag hör av mig. Ja. Ha det bra. Tack. Hej. LC. Life coach. Fanns hon därför? Vad gör hon? Johan Hartman, vilket rumsnummer har han? Tyvärr, jag kan inte... Jag är ledsen, men vi får inte lämna ut våra gästers rumsnummer. Är det Ann-Kristin Bergdahl? Varför? Ring Linda. Rum 216. Linda? Ja, det är Stefan. Du... Johan Hartman, är han på hotellet?
Ja, hur vet du det? Jävlar. Då är det honom hon ska träffa. Vem då? Kristin Bergdahl. Kvinnan i rosa täckjacka. Följ efter henne. Okej. Okay. Jävlar, nu är hon också på väg in. Följ efter henne. Du kan dra åt helvete, åt helvete! Stefan, för i helvete, det är över. Hej, Kristin. Har ni flyttat yogan, eller? Nej. Var det skönt, eller? Jag mår inte så bra, Barbro, så att... Nej, jag ser det. Vill han inte leka längre? Johan. För du vet att det är det han gör. Han leker. Du är bara en liten leksak. Vet du hur fort han tröttnar på sina leksaker? Vet du hur fort han byter ut dig mot någon ny? Fan vet jag. Han dumpade henne. Ja, men varför? Säg det. Varför gjorde han slut med henne? Men vad sa hon? Hur reagerade hon? Vad hände? Jag hörde inte. Inte jag heller. Ja, men kom igen nu. Vad höll ni på med? Av vilken anledning gör man slut? Ja, vilken anledning gör man slut med honom? Ja, jag vet. Bara varför andra gjort slut med mig. Men vänta nu. Vi plockar in honom och frågar. Det är bara kul att se honom svettas lite. Han gjorde slut med henne. Han mördade henne inte. Nej, men ibland måste man trycka på en punkt för att komma åt en annan, eller hur? Ja. Stefan har rätt. Hans liv håller på att rämna och vi kan skynda på den processen. Ja, så vårt jobb är att sabba hans äktenskap. Jag åker gärna hem till plastikkirurgen och pratar lite. Nej, nej, Stefan. Ikväll är det min tur att jävlas med honom. Så, älskling. Då ska vi ta och utbringa en skål för det lilla sovande namnsdagsbarnet. Har du så det räcker, Robin? Ja, det är okej för mig. Okej. Okay. Så, älskling. Grattis, Vilma. Skål. Skål, älskling. Hej. Vi var klara. Ja, just det. Men har du Johan hemma? Ja, men vi sitter och äter middag. Det passar inte riktigt nu. Jag förstår. Kan jag få komma in ett tag? Ja, visst. Kom. Vad firar ni? Vi firar min lilla systers namnsdag. Men hon sover nu. Hej. Kurt Wallander. Hej. Jag är ledsen att behöva störa sig här, men jag har några frågor rörande mordet på Gregor Sten. Din kollega störde mig under en operation igår. Mm. Det var lite jobbigt, tyckte jag. Och nu har vi ett litet party här, så kan detta vänta till imorgon, tror jag. Tyvärr. Jag förstår ju det, eller vi förstår ju att du har ett arbete att sköta. Men nu är det så att jag har arbetat klart idag. Och finns det något mer att tillägga här? Ja, du är på starka skäl misstänkt för att ha mördat din grannas 200 med botulinum. Är detta ett skämt, eller? Nej. Så... Svara på frågorna nu, annars blir vi tvungna att ta med dig till station på förhör. Robin, gå in på ditt rum.
Varför det? Gå in på ditt rum, sa jag. Okej. Hade ni problem med de här hundarna? Nej, inte vad jag minns. Vad säger du, älskling? Ja, problem och problem. Vi är väl inga hundmänniskor direkt. Jag och Barbro, men... Det är inte så att vi älskar att springa och plocka upp hundskit i små svarta plastpåsar och slänga upp på stan. Och vi tycker heller inte att det är särskilt trevligt med hundar som attackerar och biter bebisar. Men vi är inte några mördare. Men du lär har sagt att du skulle vilja döda de där hundarna. Kanske jag gjort. Men nu är det ju så att det är Gregers död som du utreder och inte några hundar. Ska vi prata om Gregers miljoner istället? Vad då för miljoner? De du såg Greger plocka ut på banken när du var där och fick den låneansökan avslagen av Per Bergdahl. Kan väl inte på allvar tro att jag är så jävla korkad att jag går och mördar min granne med ett preparat som i princip bara jag har tillgång till? Kanske inte. Men var så säker på att vi kommer att hålla ett öga på dig. Du kommer inte att kunna använda en spänn av de där 20 miljonerna. Varenda golfboll du kommer att köpa så kommer vi vara där och se vad den kostar. Och vartenda hotellbesök kommer att registreras. Jag är ledsen att jag störde. Tack. Tillbaka. Robin vill inte spela någon fotboll. Va? Han som älskar att spela fotboll. Fått en ren blöja så han borde somna när som. Då ska vi se. Var du skulle någonstans? Jag tänkte åka in till stan och titta på ett par skor. Men jag är tillbaka om några timmar bara. Okej. Annars tänkte jag att jag och Viktor kunde komma och följa med och vara smakråd. Det vore jättetrevligt med. Jag tycker det är bättre att ni stannar här. Dessutom är Levi hemma. Han skulle lekt med Robin, men sen ändrade han sig. Varför då? Jag vet inte. Du får fråga honom.
Hej då, älsklingen. Jag har gjort en brasilianare. Jaha. Aj. Ja, hej då. Hej då. Levi, hur är det? Det är Louise. Ska vi spela Memory? Du älskar ju att spela Memory. Låt mig vara och stick härifrån. Du är inte min mamma. Nej. Lisa, det är något fel på jacuzzin igen. Vänta nu, ja. Jo. Okej, tack. Levi. Jag går ifrån. Nu har inte ens rört maten. Det är okej. Du kan gå. Men sen gör vi ordning i inbjudningarna till kalaset, okej? Ta av dig mössan. Så där har hon varit sen i morse. Sen har hon hos Robin. Det förklarar ju saken. Gör det. Han är inte den enda som blir lite konstig efter att ha varit hos Hartmans. Och vad menar du med det? Ett sant upp. Det tar det lugnt. Jag är lugn. Jävligt lugn. Är det alla tv-spelen ni håller på med? Vad fina de är. Varför har du inte gjort något till Robin? För att jag inte ska bjuda honom. Du. Vad är det mellan dig och Robin egentligen? Han är ju din bästis. Det är klart att han ska komma. Jag förstår ingenting. Absolut ingenting. Mm. Förresten kunde han inte komma. Men då inte komma? Det är väl klart att han kan. Nu kan han inte det i alla fall. Men då har Barbro sagt det? Vet du, nu ringer vi dem och så reder vi ut allt det här en gång för alla. Det här verkar ju inte klokt. Det är ingen idé. Hilma kan ju inte svara. Varför skulle Hilma svara för? När de andra är döda. Vad sa du att hon var, sa du? Döda, är du döv eller? Men vad är det du säger för någonting? Vadå döda? Så det är någonting som inte stämmer här. Mm. Vadå? Vad är det som inte stämmer? Diskhandskarna.
Om man tömmer en diskmaskin så har man väl inte diskhandskarna på sig. Möjligtvis om man fyller den med skit i disk. Vilket troligtvis var vad hon gjorde exakt när hon dog. Och tallriksskärvorna, de är ju, ja, de ser lite väl arrangerade ut. Okej, okay, så de har varit här, fyllt diskmaskinen, satt på en disk och dessutom arrangerat skärvorna. Någon som ville dölja den förgiftade maten. Du lade inte märke till vad de skulle äta när du var här sist. Finmiddag. Champagne, levande ljus. Ja, jag åker vidare till Bergdals. Hallå, det är Linda. Hej. Svartsjuka. Jaha, så du tänker ta in Per Bergdahl. Mm, fast då får du, ja, men då får du skicka Svartman, för jag är på väg till Louise Lander och informera henne om Hilma. Ja, hon är gärna hennes gudmor. Bra, men vi hörs, hej. Det finns inga tecken på förgiftning, men nu är det viktigt att Levi får vila. Mm. Kom nu så går jag och lägger dig. Hej, Levi. Får jag fråga dig. Förutom allt det där hemska du såg, var det någonting annat som du tänkte på? Alltså, något som du tyckte var konstigt? Var du till exempel inne i alla rum? Hörde du inte vad hon sa? Va? Sluta pressa honom! Kom nu. Hej. Hej. Du, när vi är så här på tumman hand så har jag några frågor till dig. Vad har du för relation till Johan Hartman? Varför tror du att jag har ett förhållande med... Ja, vi hade ett förhållande fram till igår eftermiddag. Och vad hände då? Han gjorde slut. Tydligen så kände Barbara till det och... Ja, jag vet inte. Känner du också Per till er relation? Nej, det tror jag inte. Eller det hoppas jag att han inte gör. Han kan nämligen bli väldigt arg. Jag älskar min man. Jag gör verkligen det. Han är fin mot mig och han, barnen kan inte få en bättre pappa. Men jag har mina behov. Ska barnen tvingas bli skilsmässobarn och kastas runt varannan vecka bara för att jag har behov? Jag lägger mig inte i hur ni lever era liv. Det enda som intresserar mig är, kände Per till er relation? Men du tror väl inte att Per har... Kan jag hjälpa till nu? Ja, vi skulle vilja att ni följde med ner till stationen. Varför det? Ursäkta, men vad håller ni på med? Jag vill att du följer med till station för ett samtal. Varför det? Är jag anhållen eller? Nej, du är inte anhållen. Jag vill ha ett samtal med dig på station. Och under rådande omständigheter tycker jag det är bättre på station. Vad fan håller du på med? Vad fan har du kokat ihop nu då? Va? Per, bara gå. Det är ett samtal bara. Vad fan håller du på med? Jag tror inte jag vet att du och Johan håller på med! Släpp mig! Ta det lugnt! Hej. Förlåt att jag ringer på så sent. Nej, men det gör inget. Jag var ändå vaken. Har det hänt någonting? Kan jag komma in? Ja, visst. Absolut. Tack. Ja, vad bra. Ja, men då gör du det. Ja, fint. Nej, jag är på väg. Ja, hej. Du, vi skickar över några tekniker. Jag hoppas inte det ställer till problem. Nej. Tack så mycket för att du stannade. Det var skönt att få prata lite. Ja, det var så vitt. Har ni hört någonting hur det har gått med Hilma?
Ja, de håller henne över natten så vi får väl se imorgon. Men har ni pratat med Louise? Hon tar säkert hand om henne. Linda besöker Louise just nu och förklarar situationen. Men gudföräldrarna har ju inte alltid möjlighet. Inte när de har egna småbarn. Men det gäller ju inte Louise. Så som hon har längtat efter barn sin liv jag gick bort. Gick bort? Du menar att Livia inte lever? Nej. Livia gick bort i plötslig spädbarnsdöd. Det var fruktansvärt. Men hon har tagit det förvånansvärt bra. Dessutom så lämnade Gunnar henne för en yngre kvinna. Alltså så Louise bor ensam? Ja. Det ser ut som att familjen Hartman har råkat ut för samma sak som Greger. Herregud, vad är det som händer? Men Hilma överlevde. Men vad är hon nu då? Hon är på sjukhuset. Vet du om de hade några anhöriga? Nej, nej. Barbro och familj dog för några år sedan och Johan hade brytit med sin. Du är ju hennes gudmor. Så jag tänkte att du kanske kan hämta henne på sjukhuset sen när de är klara. Mm, ja, det kan jag. Det är klart. Jag kan det. Du, förlåt att jag kommer så här. Men jag har ytterligare några frågor att ställa dig. Skulle det gå bra? Ja. Du hade ett barn som dog i plötsligt spädbarnsdöd, eller hur? Ja. Ja. Det berättar du inte? Nej. När jag var här sist så, det här barnet som jag, ja, Livia, så trodde jag att det var din dotter. Och så drog jag den slutsatsen att det fanns en man i ditt liv också. Ja. Men jag var ute och cyklade där, va? Ja, det var det. Jag är jätteledsen om jag har förvirrat er, det var inte meningen, men... Men Livia dog i plötslig spädbarnsdöd för några år sedan och läkarna hade ingen förklaring till det som hade hänt. Och när... Jag hade verkligen sett fram emot att bli mamma. Jag hade sparat kläder i flera år. Så när Hilma och Viktor kommer hit så får de låna. Det blir inte fel. Vill ni se ett kort på henne? Ja. Ja. Där är hon. Visst är hon fin? Jag brukar tänka att hon sover. Det ser ut som hon sover. Det känns som hon finns här. Redan. Jag har bara väntat över 5 timmar. Då sätter vi igång. Förhör med Per Bergdahl 9 februari. Klockan är 8:45. Närvarande Kurt Wallander. Först skulle jag vilja höra om din relation till Johan Hartman. Jag hade ingen relation till Johan Hartman. Du hade ingen relation till din granne Johan Hartman. Han var på banken, vi hade en kund och bankrelation då. Vad har din fru för relation till Johan Hartman? Jag älskar min fru. Brukar du slå din fru? Har du sagt det? Brukar du slå din fru? Jag älskar min fru, säger jag. Ja. Kan du förklara det här?
Det har vi hittat i dina sopor. Vad är det där för något? Det är en bankavi tillhörande Johan Hartman. Sönderriven. Ja. Ja, jag visste inte vad fan jag skulle göra. Jag hatar det där jävla svinet. Han knullade med min fru och jag vet inte vad fan jag skulle göra då. Men jag kunde komma på att försätta honom i personlig konkurs. Men jag har inte dödat honom! Okej. Vi kan sluta här. Förhöret avslutat. Tack så. I bägge fallen var offren förgiftade med botulinum. Vi har alltså med samma mördare att göra. I Gregers fall så handlar det om 20 miljoner. Men vad var då motivet i familjen Hartmans fall? Varför förgiftades familjen Hartman? Johan Hartman kanske hade räknat ut vem det var och pressat gärningsmannen på pengar. I båda fallen har gärningsmannen återvänt till brottsplatsen. I Gregers fall för att gräva pengarna och röja undan spåren efter den förgiftade maten. Och i familjen Hartmans fall för att städa upp den förgiftade maten. Maten som Hartman åt och hundmaten kan kopplas till gärningsmannen. Mm. Hur? Obduktionen kommer att fastställa vad de åt till middag. Dessutom så tycker jag att vi ska gå igenom alla bevakningsband från banken. Minst en vecka tillbaka från det att Greger gjorde sitt uttag. Ja, jag sätter nyvär på det. Men vänta nu. Motiven. Vad var motivet? Vad var motivet i familjen Hartmans fall? Det är någonting jag inte får ihop här. Det är någonting som inte stämmer. Varför dog familjen Hartman? Hej, Eva. Hej. Får jag fråga dig bara. Fanns det någonting som du reagerade på när du undersökte barnet? Nej. Ingenting? Jo, faktiskt. Blöjan var torr. Torr? Okej. Okay. Jag vet inte så mycket om blöjor och barn, men är inte det ganska ovanligt att den håller sig torr ett helt dygn? Jo, det är ovanligt. Hej. Om jag kan få din legitimation så kan vi förbereda alla papper och så kan ni gå hem sen. Ja, så hon mår bra. Mm. Alla värden var jättefina. Mm. Så, tack. Tack. Gumman. Hej. Hej. Okej, det var det hela. Mm. Då får ni ha det så bra. Så hoppas jag att ni hör av er om det skulle vara någonting. Mm. Tack. Okej, tack. Hej.